Hallå där och välkommen tillbaka. I den här videon så ska jag sätta på lite kuggremsdrev till kamremmen och även VVT:n. Men innan dess så måste jag få motorn lite tät och så har jag nya packningar. Jag tror att det kommer bli lite problem. Speciellt med de här lite stora packningarna som ska vara bakom kamremsdreven. Och det är fruktansvärt trångt där. Men det är klart vi löser det på något sätt. Men i alla fall, vi ska ut till bilen och så ska vi kika hur mycket plats det är egentligen där. Jag tar fram 2 stycken hylsor. Dels till de här mindre packningarna. De ska ju sitta på högersidan. Och på vänstersidan så har vi en rejäl hylsa här också. Men vi går ut och kollar. Här sitter ju eller fjädringshuset också. Så här finns ju ingen plats stort sett. Jag är osäker på hur hård den är att trycka på. Så man kanske skulle kunna försiktigt hävarma på den. Vi ska testa det. Vi ska ta och smörja in detta och så testar vi och masa in den lite grann där. Så lägger vi på den här. Så vi kan föra in den. Den går ju faktiskt att trycka in med fingrarna en del. Kanske inte behöver så jäkla mycket kraft. Nu ska vi se. Jag fick faktiskt tryckt in den där. Jag testar att knacka här lite grann. Jag tror faktiskt att den är i botten där, för det är inte så jäkla djupt. Så att jag tycker nog att det ser rätt okej ut. Nu lägger vi på packningen för VVT:n här. Den kanske bara också är att trycka in då. Här den sitter ju lite hårdare. Ja, men det känns rätt okej. Ser ut att vara i botten den med. Jag kör lite olja på insidan av den kransen där också. Ja, men det var ju de packningarna på i alla fall. Har vi kamaxeldrevet här och 3 stycken skruv. Och den här sitter ju då på utsidan eftersom jag har VVT:n på insidan på den här modellen. Och om det är någon som vet varför det är olika. Ibland VVT på utsuget, ibland som denna VVT på insuget. Och så har jag sett VVT på både insuget och utsuget. Är det någon som har koll på varför? För jag har inte tänkt eller haft tid att kolla upp det faktiskt. Men det kan väl vara intressant att veta någon gång. Ta reda på varför det är olika. Om det är generationsskifte eller... Så, nu ska de här bara fästas lite grann. Men de ska fortfarande sitta lösa för de här hålen är ovala. Och sen är det ju dags för VVT:n här då. Och den är också lossad här. Man ser vart de har suttit förut. Och så har jag mina märkningar här. Den ska ju vara så här. Så nu ska vi se. Då ska ju den här innanför läppen på packningen här. Då kan vi ha markeringen hyggligt uppåt i alla fall. Så där. Ska vi bara kolla exakt i vilket läge det ska vara i när man drar den.
Här är det interna spelet. Sen har vi även ett glapp här. Där. Så man kan se det glappet där. Så man kan försöka mäta det glappet. Nu har jag tagit av VVT:n igen för jag kände att jag visste inte riktigt vad jag höll på med. Så att nu har jag forskat och läst på och kollat videor, hittat dokumentation och lite klokare är jag, men inte jättemycket. Men jag tror jag ska lösa det. Till att börja med, VVT på Volvo, de här 5-cylindriga motorerna finns uppenbarligen i en mängd olika konfigurationer så att säga. Jag har en sugmotor och jag har en VVT på insugssidan. De flesta videos på Youtube har jag sett med VVT på avgassidan och sen även VVT på båda sidorna. Det är en sak och vad som är vanligast eller rättare sagt vad som skiljer de olika mot det vet jag inte riktigt. Dessutom så finns det vad jag har hört på äldre motorer så är de här, alltså den här innerringen här, själva kamaxeln sitter skruvad i innerringen här och då är den alltså fjäderbelastad så den ligger åt ett håll. Att om man ser den så här så kommer den vara fjädrad åt detta hållet, alltså bakåt mot bilens baksida. Vilket gör att när man ska montera den så måste den vridas framåt för att man ska få rätt timing och sådär. Plus en hel del andra detaljer. Men den här är inte fjäderbelastad. Uppenbarligen så är det bara de äldre modeller som har det. Jag vet inte, de jag har sett har varit typ 850 och så här. Det här är en V70 2000 så den är inte så purfärsk heller. Men den har inte det. Och de flesta instruktioner jag sett har handlat om de fjäderbelastade, vilket är lite lustigt. Eller lustigt är tråkigt för mig, men nog om det. Sen finns en del andra grejer. En del pratar om den här ringen här inne den går att skjuta ut och in så här. Och så har jag hört att den får inte glappa så pass mycket, eller den glappar ju inte sidled eller någonting, utan det är bara det att den kan glida fram och tillbaka så här. Och det får den visst inte göra, säger de. Mer än lite grann. Jag mätte upp det här på ett ungefär och det här spelet är på ungefär 4 mm. När hjulet dock är monterat på så kan man ju dra ut och in hjulet lite grann, men då handlar det om knappt halv millimeter. I vilket fall, jag har inte haft problem med detta förut. Det var inte det som var problemet, utan det var ju topplockspackningen. Så den här ska på, och är det så att jag får problem med den senare, ja då tar jag bort den och så byter jag den i så fall. Får jag igång grejerna och man får felkoder på denna, ja, jag har ju i alla fall fått igång det så jag vet hur jag gör, så kan man säga. Det jag ska göra nu är att jag ska sätta på den här och kolla på hur rörelsemönstret är och se om det får det att stämma överens med de instruktionerna som jag har fått för att timingen ska vara korrekt. Men vi sätter dit den och så ser vi hur det ser ut, helt enkelt. Så här ser det i alla fall ut. För tydlighetens skull så har jag gjort en liten markering här uppe på ovanför i svart spritpenna, så det syns ju knappt. Bara för att jag ska se, för det är svårt att se på undersidan här vart den sitter, den markeringen där. Men jag slänger på drevet här och så ser vi lite grann hur den beter sig, helt enkelt. Nu har jag monterat VVT-hubben här med
kamremskransen här då, och den sitter nu löst. Den här bulten, Torx 55, den har jag dragit lite grann så att hubben sitter fast. Här kan man se då det spelet som är. Det är detta området som VVT:n kan arbeta med. Och när man monterar de här så ska den vara i sitt främsta läge så att säga, eller forward position som de säger vid de engelska instruktionerna. Alltså i bilens färdriktning, och remmen går ju även åt det hållet. För den här är inte fjäderbelastad. Hade det varit en fjäderbelastad så hade den ju legat i detta läget hela tiden. Och då får man markera upp, justera kuggen, vad är det, typ så här 1-2 kuggar för lite för att du ska kunna spänna upp den sen när du monterar kamremmen. Men så behöver vi inte göra på denna. Och det jag kommer göra är att jag kommer ha den i mitt läge här, och sen kommer jag att ställa in den så att markeringen mot kamremsdrevet ligger ungefär där skruven har suttit från början. Så den har inte varit i detta läget, utan den har varit lite mer i detta området. Den ska inte ligga mitt helt emot, utan det ska finnas lite justermån. Så där någonstans kommer den att hamna. Och det är där som jag har markerat upp här med lite spritpenna på kuggen där, och även på huset där innan jag skruvar isär detta för att rengöra. Men det är ju den markeringen den stansade markeringen i kamremskransen som ska markeras upp, riktas upp mot kamskyddskåpans markering här uppe. Så nu när jag är säker på att hubben är i sitt främsta läge, så kommer jag lossa den här T55-skruven igen. Så. Då kommer jag att vrida upp den tills den linjerar upp mot markeringen här då ungefär, och då ska jag ha lite spel här, tänker jag. För när man monterar på kransen här så ska man ha denna lite slapp så att man vet att den kan linjera in sig ordentligt. Skulle man råka dra för långt, dra den inte bakåt utan fortsätt ett varv till. För att vara säker på att den ligger i sitt ändläge. Så nu ska jag göra en liten test här bara, och så drar jag, fäster den lite grann. Och sen så riktar jag upp drevet mot min markering. Vilket är där ungefär. Släpper jag denna igen då, så har jag lite justermån här. Men VVT:n kommer justera sig med VVT-ventilen för att tidigare lägga sin timing. Och det har ju med avgasförbränningen att göra. Så kommer jag i alla fall att göra, och nu vet jag att den sitter så precis som den satt från början. Så det kommer inte bli några problem. Så jag kommer fästa den lite grann till att börja med. Ny kamrem, så matar vi ner den ovanifrån först. Så ska jag kränga på den på undersidan här. Låter den hänga där så länge. Så ska vi se om vi kan få ner remmen här. Kan du kika där? Där kommer den remmen ner. Så ja. Och för in den så. Från vänstersidan. Upp under. In längs det här röret. Och där ska den vara på plats. En skruv där också. Så, hur ser det ut där uppe? En till plastdetalj här. Så, vänta. Ska vi se. Kommer det för långt där, eller ska den...
Där, nu går den förbi. Så ja. Ja, och där ligger den fritt, var på andra sidan. Nej. Ja, nu ska jag bara se till att den hamnar på kuggarna på drevet till vevaxeln där. Men det är ju stort omöjligt att se här och det finns betydligt bättre videos här som visar det. Då har jag fått upp kamremmen där. Det blev lite knas för det var en ska vi se, på oljepumpen under vevaxel eller kamremsrevet vid vevaxeln så satt det en pigg som sticker ut där. Jag vet inte exakt vad det är. Det sitter en gummiring runt den piggen som skydd. Kamremmen hade hamnat i alla fall runt den och där får den inte vara. Sen kom jag på en till grej. Jag hade ju inte dragit VVT:n än för det hade jag glömt. Den ska nu dras mittenbulten med 120 Newtonmeter. Och detta är ju då ingenting som man gör med utan att ha låst kamaxlarna i bakkant. Så 120 Newton. Där var den. Men nu är VVT:n på plats där och den har ju sitt spel här då. Sätter man den där och så ungefär där jag vill ha den, planerat att ha den i alla fall, så linjerar det upp perfekt. Fantastiskt gött att inte ha de här fjädrarna VVT:n faktiskt. Först trodde jag att min var trasig. Då är VVT:n på plats och då är det ju dags för slänga på kamremmen då. Så får vi se hur den linjerar upp sig då. Synd att man inte ser hela, men man får ha lite fantasi på hur det ser ut där nere med remmen och så. Men jag ska försöka efter bästa förmåga förklara exakt hur det går till. Så det jag ska göra är att se till att kamremmen ligger bra mot kuggdrevet där nere. Och den är ju linjerad, det har jag redan kollat så att den ligger upp mot sina markeringar mot oljepumpen. Där precis till vänster så kan man faktiskt se ett jack på ena drevet. Det andra jacket ligger, eller på ena kuggen rättare sagt. Det andra jacket ligger precis till vänster. Det man kan skymta här är ju den markeringen som ska vara emellan dem. Och det har jag kollat att den ligger väldigt bra. Och som jag sagt flera gånger förut, motorn är nollad så att den är okej. Kamremmen går och noga med att den ligger i sina kuggar nere vid oljepumpen, vid vevaxeln där. Ska gå runt denna, runt kamaxeln här, förbi där, runt vattenpumpen och sen spänns den här. Jag kommer dra den runt spännrullen, runt vattenpumpen och så kommer jag dra på den här uppe där jag kan justera in så att kuggarna ligger ganska okej. Det enda som jag inte kan kontrollera från den förra installationen, det är antal kuggar på remmen ifrån utsugskammen till insugskammen. För det har inte jag koll på. Men linjerar det bara upp mot markeringarna så kan du inte få plats plus minus en kugg där. För det går ju inte, för då blir det för stort fel, det ser man. Då är remmen på och så nu slänger jag på det här locket till VVT:n bara. Och den ska dras med 25 Newtonmeter. Och det är inte så mycket. Så där. Nu är ju då allt det här löst. Båda dreven, så jag släpper på de här skruvarna. Det jag ska göra nu är att spänna kamremmen där nere. Då var kamremmen på plats.
Jag fick inte riktigt se när jag spände den, men det var inte det som var fokusen, utan det var ju på hur man monterar och ställer in en ej fjädrande VVT på insugssidan på en sån här bil. Så den är på nu. Jag tror jag glömde få med en liten detalj på video, och det är att innan jag drar åt kamremmen eller spänner kamremmen med kamremspännaren, så är skruvarna till dreven lösa. Och efter att jag har spänt kamremmen, först då så kommer jag dra åt skruvarna på dreven. Och det är ju för att inte bygga in några spänningar då, utan då kommer dreven kunna linjera upp sig lite grann mot kuggarna på remmen. Så då drar jag avgasdrevet med 20 Nm och insugsdrevet, alltså VVT:n då, den kuggkransen, kommer jag dra då med 10 Nm. Och det jag ska göra nu är att ta bort låsningen, kamaxellåsningen på baksidan av motorn. Och sen ska vi dra runt bilen. Eller dra runt motorn rättare sagt. Bilen den får stå still en stund till. Så han får nog ut och röra på sig lite grann sen. Förhoppningsvis. Eller så går det åt helvete. Jag lossar där och så drar vi runt och så får vi se. Det blir skitkul. Egentligen så finns det ju en sak kvar att göra här. Men jag skiter i det nu medan jag drar runt motorn. För det ska ju packningar på baksidan här. Men vi tar det sen. Det behöver vi inte på förrän jag ska montera de andra grejerna här. Egentligen. Inget som är jätteviktigt för att dra runt motorn. Men det vi behöver, det är i alla fall en 30 mm hylsa. Så det jag gör nu då är att jag drar runt motorn försiktigt. Och så ser vi om markeringarna hamnar på samma ställe. Och framförallt att jag gör det superförsiktigt är för att jag vill ju känna om det är något minsta lilla att den tar emot. Ifall den skulle vara tajmad helt åt helskotta så att ventilerna tar i. Men jag tror inte det. Då drar vi den försiktigt. Det var ett varv. Kör ett varv till. Det tog inte emot i alla fall, det var ju bra. Där. Så kikar vi igen här nere. Den piggen ser ju jättefin ut på vevaxeln. Markeringar linar upp. Jag har inte känt att någonting har tagit i. Hur kommer man under bilen om man inte har en sån här, ja, sånt där med det där fula namnet. Eller det korrekta namnet som man inte kommer ihåg. Verkstadsvagn eller någonting. Vi testar det här i alla fall. Ja, går ju ganska bra. Jag lovade mig själv att jag skulle ta och bara dubbelkolla så att det inte finns någon olja i. Ja, då får jag väl kolla det. Jävlar vad den sitter. Där lossar den. Dessutom så ska jag ju göra service på silverfisken sen också. Så det är väl lika bra att veta att det går att göra på parkeringen. Oj. Det är massa olja här ju. Det är för idiot som inte tömmer bilen när han byter topplock. Ja, motorn har varit full med olja. Så det där med att jag var 100 på att jag hade tömt ur den. Ja, det var ju uppenbarligen
bara fantasi och fiktion kan man säga. Men nu får det fan sluta rinna snart, för annars har vi olja över hela parkeringen. Ja, nu fick jag ju tömt ut oljan i alla fall. Så nu finns det plats för ny olja. Nu är det bara den här frågan om hur mycket soppa det finns i bilen. Det är ju tråkigt om det är full tank med 2 år gammal bensin. Ah! Nu blev jag 10 år äldre, kände jag. Det gick ju kanonbra. Motorn gick runt, inget tog emot. Och alla markeringar hamnade där de skulle. Och så fick jag ju kollat oljan också. Och, jag vet inte, det ser ut som att all olja var kvar. Så att jag sa att jag var säker på att jag hade tömt ut den. Jag hade fel. Så, nu vet ni det. Oljefiltret bytte jag också. Oljeplugg, eller rättare sagt packningen. De hittar jag inte. Så den har jag bara satt dit lite grann för hand. Så den får jag byta nästa gång. Men VVT:n är på plats. Kameran är på plats. Motorn har gått runt. Ingenting tar emot. Ska vi starta? Nej, det kan vi inte. Nu fortsätter vi. Nu blir det, fasen heter det, insprutningen och hela det köret och massa koper och lite kamaxel, lägesgivare och allt massa jäkla bråt som man ser där. Luftmassemätare och luftfilter och skit. Men det får ta den tid det tar och det är ju enkla grejer. Nu måste jag kunna säga att det svåraste är gjort. Det är inga av de andra grejerna som kan ju vara svårare än det här. Så att grymt! Tack för att ni har tittat och fortsätt titta på nästa gång och så får vi se när vi börjar dra igång den. Första gången man drar runt nyckeln. Det blir spännande. Men ha det skitgött till nästa gång. Ha det bra. Hej!